Vet jag inte, det är ju massa tjejer sen. Du vet vad jag tänder. Säger du? Det kommer ju massa tjejer sen. Ja, men han sa att det skulle ju vara. Jaha, det är fint. En snus, vad sa du? Jag har snus, vill du ha eller? Ja, ah, okej. Okay. Kör du killarna? Du är duktig som fan. Okej! Det är därför jag har två. Han rullar sin man för att han inte simmar va? Simmar du bild, kan? Ja, jag har sett den på YouTube. Jag fattar inte att hon kan bila i kameran. Just det, jag har sett den. Det är en YouTube-jävel va? Vad fan är det? Han är yngre, han är väl... Jag vet Kofint. Nej, det är ganska unga killar. Nej, du vet att jag har inte sett det. Thank you.
bra ljud. Ja. Att folk har chans eller så. Slätan. Ja, jag tänkte det också det, som fan. Vad halva jag. Ja, ja! Stig ut. Okej, åh!